of getting better all the time and turning all against one is an art that's hard to teach. Another clever word sets off an unsuspecting hurt, and as you step back in the line, the mob jumps to their feet. Now dance, fuck your tails, maybe never want a chance. Sen frös det till och allting blev till is.
mot naturens kraft vi ständigt kämpar och streter. Man känner sig ofta som en liten fis. Så vi drick 2, 4, 6, 8 bäver hojt. Man drick för att glömma och sen kan man börja dans. Eller 3, 5, 7, 9 singos. Vi dansar tills vi är någon annanstans. Just like the blue.